Vi ska allra först säga välkomna. Det här är det första eventet. Första sändningen som Riksföreningen jag gör under Almedalsveckan, den digitala Almedalsveckan i år. Det är inga livesändningar från Visby i år som det har varit tidigare. Riksföreningen jag och alla andra arrangörer sänder digitalt genom det här Almedalsveckan Play. Vi börjar bli ganska vana nu efter den här pandemitiden vid digitala möten. Och det är såklart annorlunda än att sända från ett tält i Visby. Men vi har ändå gäster och publik med oss. Inte på just det här eventet, men på våra andra sändningar. Och vi ska försöka att ha såklart en lika vass och inspirerande diskussion som vi brukar ha när vi är på plats i Almedalen. Några ord om Riksföreningen jag då. Det är en förening som består av personer som har flera stora funktionsnedsättningar, varav en är en nedsättning av den intellektuella förmågan. Och det är bara ni som har rösträtt i den här föreningen och som kan väljas till styrelsen. Det är personer som medlemmarna behöver stöd, både av sina personliga assistenter och av en legal företrädare som hjälper dem att tolka och uttrycka sin vilja. Medlemmarna är sinsemellan väldigt olika. Olika livssituationer, olika funktionsförmåga, olika svårigheter och också olika styrkor. Och ska man vara noga så är det faktiskt ingen grupp alls. Det är därför som föreningen heter jag, för att alla är individer och huvudpersoner i sina liv. Å andra sidan har medlemmarna starka gemensamma upplevelser. De möter liknande hot och hinder i sina liv. Och de här svårigheterna kan sammanfattas med uttrycket IQ-diskriminering. Man kan också benämna det faktiskt ofta som institutioner. Eller förtryck på andra sätt på grund av medlemmarnas nedsatta intellektuella funktionsförmåga. Och det viktigaste verktyget i den här föreningen, det är synlighet. Att medlemmarna markerar sin plats i samhället, i offentligheten, i gemenskapen och i debatten. För personer som har så här stora funktionsnedsättningar har under decennier osynliggjorts och placerats på institutioner. Och medlemmarna i jag vet att den som inte syns finns inte. Och det är därför det här är så viktigt för oss. Och du Magnus, du är ordförande i Riksföreningen jag. Och jag är din gode man och din syster. Ja, och hjälper dig i ditt viktiga uppdrag och leda den här föreningen. Vi hjälps åt. Och nu blundar du lite, men jag vet att du lyssnar ändå. Och är med. Vi ska börja med faktiskt att titta på en film om ämnet. Ja, rubriken som det här introduktionen har är förmågan att själv uttrycka sina behov avgörande för ens delaktighet och rättigheter? Och det här är ju en fråga som vi brukar kalla för sluta IQ-diskriminera. Och det finns en film som jättebra illustrerar och som är en startpunkt för det här ämnet som vi ska få se. En granne skrek åt mig att försvinna. Taxiföraren sa att jag skulle ta ambulans istället. På flyget ropade de ut att de hade en handikappad ombord, men att hon snart sover. Jag blir ofta bemött som ett barn, trots att jag är vuxen. Som barn blev jag aldrig bjuden på kalas. Folk tar mig inte på allvar. Jag blir inte sedd när jag försöker, men uttittad nästan varje dag. Lärarna utgick alltid från att jag inte kan läsa. Jag blev nekad inträde till djurmarknaden. För varje ny lärare måste jag bevisa vad jag kan. Tandläkaren tyckte att jag kunde vara utan framtand när jag hade slagit ut den. Jag fick sitta och titta på när mina kompisar lekte. Jag blev utslängd ur kyrkan. Restaurangen ville inte ha mig som gäst. Min lillebror bjöds på utlandssemester.
men inte jag. Folk pratar med min assistent istället för till mig. För att få rätt hjälpmedel måste jag kunna använda dem innan jag fått chans att lära mig. Man ifrågasatte att jag skulle resa och besöka min syster. Eftersom jag inte kan prata tror folk att jag inte förstår. Sluta IQ-diskriminera. Det finns de som tycker att människor med normbrytande intellekt inte är lika mycket värda. Att vi inte ska ha samma rättigheter som andra. Att vi bör bo på institution. Det kallas IQ-diskriminering. Det var väl tydligt. Nu ska vi berätta lite mer om det här ämnet. Och vi har gått igenom det här talet tillsammans. Men det är ditt tal, Magnus. Ja. Det är du som är jaget i talet. Och jag är din röst. Jag ska hjälpa dig att läsa upp det som vi har gått igenom. Och som du har pekat på och lagt till några saker också. Som du ville ha med. Mm. Och nu blundar du, men du är vaken och du lyssnar. Mm. Vi är syskon. Vi har vuxit upp tillsammans. Vi har samma upplevelser från vår barndom. Vi har bott i samma hus. Vi har lekt med samma leksaker. Vi har haft en pudel som heter Pelle, som vi kommer ihåg. Vi har ätit samma mat. Vi har hört samma familjegräl. Vi har samma sommarminnen från västkusten och från Åland. Och många somrar sen på vårt landställe så småningom. Vi har sovit i samma säng många gånger. Vi har åkt i samma bilar. Och vi har samma minnen av mormor och morfar och våran farmor. Och även nu som vuxna så är vi ganska lika. Vi bor båda i Stockholms södra förorter. Vi jobbar på samma jobb. Vi känner ungefär samma människor. Tar hand om vår gamla mamma tillsammans. Gillar att åka till Spanien. Och ses ibland på våra samma gamla landställe som vi delar med vår mamma. Alla människor är såklart olika, och det är vi också. Och vi har dessutom olika funktionsförmåga på flera sätt. Och det har folk börjat fatta, att funktioner varierar mellan människor, men också i olika situationer och över tid. Men ett område där det fortfarande finns massor av fördomar, det är intelligens, eller möjligen kommunikationsförmåga. Det ses som jätteviktigt för vem man är. Och här finns det för många bara två sorters människor. Har du intellektuella funktionsnedsättningar? Oj då, då kan du inte vara som jag. Eller jag är i alla fall inte som du. Kan du inte säga vad du menar? Så att jag kan förstå. Nej, då har vi nog ingenting gemensamt. Självbestämmande. Ja, för den som kan bestämma själv. Alltid. Om allt. Men finns de människorna? Är intellektuell förmåga verkligen så viktig? Eller så antingen eller? Varför är det så här? Alla är ju faktiskt olika intelligenta. I olika sammanhang. Och det är väl inte förmågan att förstå som definierar oss som människor. Om något är komplicerat eller obegripligt tycker ju folk i allmänhet inte att livet genast blir meningslöst. Snarare brukar de flesta dra slutsatsen att det är någon annan som har krånglat till det onödigt mycket. Och inte vill man lämna ifrån sig makten över sig själv. Bara för att man inte begriper hur någonting fungerar. Behovet av självbestämmande i livet är ju större än så.
Det handlar om integritet och respekt för vem man är. Inte att man alltid själv fattar de klokaste eller mest informerade besluten. Jag använder hjälpmedel för att kompensera de funktionsnedsättningar som i många situationer gör det svårt för mig att förstå och fatta viktiga beslut i mitt liv. För samhället erbjuder ett sådant stöd som ska kompensera för det jag inte kan göra helt själv. Precis som en rullstol kompenserar för mina ben som inte kan gå. Eller att någon annan har en hörapparat för hörseln. Och det stödet som hjälper mig att fatta beslut, det är ställföreträdare. En god man, i mitt fall två gode män, som respekterar vem jag är. Dessutom har jag rätt till personlig assistans. Det betyder att alla andra regler och rättigheter och erbjudanden och utbud och service och allt annat i samhället faktiskt kan vara lika för alla. Det behövs inga särskilda regler eller grupper eller särskilda lösningar för mig om jag bara får det stöd som jag behöver för att kompensera för mina olika funktionsnedsättningar. Med min personliga assistans och med mina gode män och med mina tekniska hjälpmedel kan jag faktiskt göra allt som andra kan. Du är som jag och jag är som du. Ändå så möter vi detta ständigt i Riksföreningen Jag. Myndigheter som vill ha särskilda regler för personer som inte kan föra sin egen talan. De säger att det är för min egen skull. För att jag är så utsatt, så utlämnad, att jag inte kan ta ansvar. Och då måste samhället göra det. Och att min värld måste begränsas för min egen skull. Att samhället måste ha insyn och kontroll. Att de vet bäst vad som är, passar personer som mig. Men samhället har faktiskt aldrig vetat vad som är bäst för mig. När jag föddes, då ville samhället att jag skulle bo på institution. De till och med tvingade mig att göra det i några år. Och jag höll på att gå under där. Sen fick jag en personlig assistent. Inte för att samhället trodde att det var bäst, utan för att mina föräldrar krävde det. Och det däremot blev bra. Sen när jag blev vuxen, då ville samhället att jag skulle bo på institution igen. I en gruppbostad. Jag bodde där i 9 månader och höll på att gå under där också. Jag hade inte överlevt många veckor till där. Och när jag hade tillfrisknat, då fick jag personlig assistans igen. Inte för att samhället trodde att det var bäst, utan för att de inte kunde komma på något annat som mina föräldrar skulle gå med på. Och så blev det väldigt bra igen. Så kom inte och säg att samhället vet vad jag behöver. Jag hade inte levt om vi hade litat på samhället. Min livförsäkring och andra jagmedlemmars är de som älskar mig. Det är de som ser mig i ögonen, som vet vem jag är och vad jag har gått igenom. Och som kan vara mitt stöd för att uttrycka mina behov. Samhällets viktiga uppgift är att kompensera funktionsnedsättningar. Och sen därefter ge alla samma valmöjligheter i livet. Det är det som är kärnan faktiskt i Independent Living. Den medborgarrättsrörelse som Riksföreningen Jag tillhör. Och ändå accepterar många att människors rättigheter inskränks
utifrån IQ. Att samhället begränsar möjligheter för personer som mig. Att vi blir behandlade som objekt och osynliggjorda. Och som vi såg i början på den här filmen så är det många i jag som vittnar om samma sak. De exemplen handlar om att man blir nekad att komma in på restauranger. De har inte varit välkomna på sommarläger, i kyrkor och en massa andra exempel. Och jag har själv varit med om att en tandläkare drog ut mina tänder istället för att laga dem när de var trasiga. För hon tyckte inte att jag behövde dem eftersom jag inte tuggar min mat. Jag och min gode man fick ta strid och jag fick faktiskt sen betalt av landstinget för implantat som ersatte de utdragna tänderna. Den som har intellektuella funktionsnedsättningar anses inte ha behov av ett eget liv. De som får avslag på ansökan om personlig assistans tvingas i många fall att bo på gruppbostad. Och barnen med stora hjärnskador anses inte ens behöva växa upp i en familj. Socialstyrelsens statistik visar att 99% av alla barn som är placerade på särskilt boende tillhör lagens personkrets 1. De har alltså intellektuella funktionsnedsättningar. Och behovet av personlig assistans för mig och de andra i jag ifrågasätts öppet faktiskt av vissa beslutsfattare. Den som inte själv kan arbetsleda sina assistenter kan hellre bo i gruppboende, säger några. Och i själva verket är det ju precis tvärtom. Jag behöver verkligen ha en nära och långvarig relation med mina personliga assistenter. Mer än de flesta andra. Och jag har svårare än andra att anpassa mig till andras behov och livsstil. Till exempel i en gruppbostad. Så för mig är personlig assistans förutsättningen för självbestämmande. Det får aldrig bli tvärtom att förmåga till självbestämmande är förutsättningen för personlig assistans. Många jag berättar också om att de inte har fått samma möjligheter som andra att utvecklas. Som barn har de fått gå i särskolans träningsklasser. Sverige är snart det enda landet i Europa som har olika skolformer för barn med olika IQ. De flesta andra länder har börjat anpassa undervisningen i skolan efter elevernas förmågor. Och i den svenska träningsskolan ges i bästa fall upplevelser i grupp, där enda ambitionen är att eleverna ska delta. Barnen får varken undervisning på sin individuella nivå eller gemenskap med jämnåriga utan funktionsnedsättning. I en undersökning i jag så svarade 60% av medlemmarna att de har gått ut skolan utan att ens ha fått chansen att försöka lära sig läsa eller räkna. Och inte heller har de fått grundläggande kunskaper om samhället. Och jag tänker ibland att jag skulle kanske inte ha behövt gå i en särskild skola, i träningsskola. Med hjälp av assistans och en individuellt anpassad undervisning kunde jag mycket väl ha gått i samma skola som min syster och fått lära mig massor om världen och historien och om hur saker och ting funkar. Och vem vet? Kanske skulle jag ha kunnat lära mig läsa och räkna om jag bara fått försöka. Som vuxna förväntas vi inte kunna bidra med någonting alls. Våra stora funktionsnedsättningar skymmer de förmågor som vi faktiskt har. Vi behöver ett livslångt, tryggt stöd för vår försörjning. Men tack vare personlig assistans skulle vi också kunna bidra på vanliga arbetsplatser, känna oss värdefulla och skapa vuxna relationer med arbetskamrater som alla andra. Och jag har tur och har ett arbete på JAGs kansli där jag gör nytta och är viktig och träffar många olika människor varje dag. Men de allra flesta av JAGs vuxna medlemmar får inget arbete
och hänvisas till att vistas på stängda dagliga verksamheter. Många vittnar också om att de utestängs från andra tillfällen att uppleva gemenskap med andra i samhället. Många gånger så ställs det upp villkor för att vara med på ett spännande sommarläger eller i en förening eller fritidsaktiviteter med att man måste kunna ta instruktioner eller man måste kunna förstå och delta själv för att vara med. Och även sådana saker som får kommunala bidrag eller till och med anordnas av det offentliga kan ställa sådana villkor. Det tycks vara en helt accepterad diskriminering. Det finns många fler exempel på IQ-diskriminering. Vi är alla medborgare, vi har alla samma människovärde oavsett färdigheter eller funktionsförmåga. Ändå behandlas personer med nedsatt intellektuell förmåga och stora kommunikationssvårigheter tydligt sämre än andra i många sammanhang. Vi medlemmar i Riksföreningen Jag accepterar inte att bli utsorterade och behandlade som mindre värda än andra. Vi vill bli sedda som fullvärdiga medborgare i alla situationer. Vi vill att våra mänskliga rättigheter respekteras. Det är Riksföreningen Jags största fråga, som är viktig faktiskt i alla samhällsområden. Sluta IQ-diskriminera. Det var det som jag hade tänkt säga. Och vi har några minuter kvar om det är någon som vill ställa en fråga. Eller tillägga något. Ser jag att det är några av vännerna i Riksföreningen Jag som är med också. Är det någon som har skrivit något i chatten till dig, Kerstin? Nej, inga frågor. Ska vi avrunda med vignetten? Det kan vi göra. Det finns en annan. Jag är lite baklänges. För det här var en bra inledning till alla våra spännande seminarier vi ska ha de här dagarna. Ska vi se. Härligt. Då säger vi tack för nu och sen ses vi igen klockan 2 när vi har nästa event och vi ska få veta mer om hur kommer det att gå för utredningen stärkt assistans. Och vi har både utredaren och förhoppningsvis några politiker på plats som vi kan diskutera det med. Tack så mycket. Hej då.